Nej men hallå där, välkomna tillbaka till SVFF e-fotboll. Mitt namn är Frolle och nu är det snart jul, va? Nu känner man att julen närmar sig. Nu känner man snart på riktigt lukten av nyproducerad plast. Och ni vet vad jag pratar om. Ja, det är FIFA 20 som ligger där hos många i julklapparna. Vilket såklart är sjukt, sjukt grymt. Och jag vill bara passa på att hälsa er som kommer kliva in på FIFA 20. Välkomna till glädje, snygga mål, otroliga footkort. Men även, ja, frustration, krig, kämpa, svett, tårar, en weekend league grind utan dess like. Och jag vill även hälsa er som har fått FIFA välkomna till Weekend League Recap. Och som vanligt får inte ni glömma att droppa en like på den här Weekend League Recapen. Ska vi sätta upp ett like goal för dagens avsnitt? Jag tror aldrig vi har gjort det här på e-fotbollen. Om vi skulle kunna knäcka 500 tummar upp på den här så hade det varit helt sjukt grymt. Det hade varit grymt kul att se, så gör det bara. Okej, nu löser vi det och hoppar rakt in i det. Och jag vill börja allting med att ge en stor eloge till Skoldi som hade en turnering förra veckan som man kunde följa på hans Twitch-kanal. Vilket var sjukt kul att se. Han hade 16 stycken proffs som var med och deltog. Och en sjukt stor eloge för ett sånt projekt i communityn. Det behövs verkligen mer av sånt här. Vinnare då? Jo, det blev Sacke som vann det här till slut med Runner-up DayX. Kul att följa, bra initiativ, bra flow, bra kött, bra häng, bra allting. Okej, mer sånt här. Men vad har då hänt under Weekly League den här helgen? Förra helgen, då var det ju mycket fokus på Oli Boli. Och det var liksom mycket som skedde kring den spelaren. Men det är nämligen så att det finns ingen, absolut ingen som knäcker Oliver Uttgren just nu. Han spelar ju som ni vet på båda konsolerna varje helg, Xbox och PlayStation. Den här helgen så fanns det ingen som kunde stoppa honom. Oli Boli löste alltså 30-0 på båda konsolerna. Topp 100 blev det på PlayStation. Och vad hände på Xbox då? Jo, han blev etta i världen. Fattar ni hur sjukt det är eller? Från hela communityn vill jag bara hälsa ett stort, stort, stort grattis till Oliver. Även östkusten hade en fin helg. Och det är stockholmaren Emil Berggren, a.k.a. Berggren Håsa, som också går flawless genom helgen. Det är 30-0 för djurgårdaren. Han har även ut på Twitter sitt lag. Och ni ser hur det ser ut just nu på skärmen. Det är ett fint, fint, fint lag. Jag undrar lite till er som ni kan skriva om i kommentarerna. Vem har ni som favorit ifrån Emils lag? Själv är jag lite svag för Inform Ben Yedder. Vilket kort. Alltså det känns som, jag är sugen på att testa det, alltså klinisk avslutare har jag en känsla av. Olle Lito, jajamän, han går som tåget. Även han 30-0 den här helgen. Det är så kul att se svenskar som bara inte ens förlorar. Inte en enda match, ingenting. Det finns inte i huvudet på dem att förlora. 30-0 för Olle. Han hade en tuff weekly league med tre proffs han mötte som han själv skrev på Twitter. Härnäst för Boråsgrabben, jag är dags för kval och jag vill önska ett stort, stort, stort lycka till. Och även alla andra svenskar som kommer kvala här under vintern. Kötta hårt nu och lös lite kval. Lös oss till tävlingar, jag följer er vaksamt. Och visst är det så, och det tror jag alla ni håller med mig om som sitter där hemma och kollar på det här, va? Att man älskar ju god statistik på goa gubbar. Oscar Vitius, ja, han spelar ju för Hammarby som ni vet. Han la upp en bild på Twitter där han visade sin statistik på Eusebio och Den är svindlande alltså. Det är 180 matcher och det är närmare 300 mål. Och så var det väl nästan 100 assist också. Frågan är, alltså gör det värd honom så mycket coins som faktiskt kostar 3,5 mille? Det är sjuka statistik och det är det man behöver om man vill nå hela vägen i VL också. Vad tycker ni? Alltså är det värt de coinsen för den statistiken? Sen måste man ju, alltså säga, jag hade ju inte haft 300 mål med CB. Och det tror jag ni fattar också, men oavsett vad liksom. Det är så gött att se statistik på goa gubbar. Men vi lämnar Weekly League för den här helgen och berättar att vi var även en ny kvalrunda på Fotboll Expo till fotbollsfestivalen i februari där man nu håller på och kvalar in och så vidare. Och på Xbox då blir det Eriksson och på PS4 blir det Sacke. Stort grattis som nu kommer lira där i februari. Vill även passa på att skicka en liten hälsning till alla proffs i FIFA-communityn. Både bubblare, både erfarna, både liksom etablerade och de som är up and coming. Tagga mig och grejer på Twitter och lägg ut alla era resultat på Twitter. Det är där jag hämtar den mesta av informationen till de här avsnitten om ni vill bli sedda i den här. Jag checkar topp 100-listorna, jag checkar Twitter, håller så mycket koll jag bara kan. Och tagga mig om det är så att ni känner någon som har gjort något sjukt resultat. Tagga mig i en sån post. Så har jag koll på det, så är jag redo liksom. Så tar vi med det här, så kör vi en 4-5 minuter varje måndag. Det var allt för mig idag i alla fall. Ni får såklart droppa en like, som sagt 500 likes hade varit helt underbart. Så hörs du väl under veckan på Instagram och sånt här. Så följ SVFF e-fotboll, om inte annat Weekly League Recap måndag nästa vecka igen. Chingelong, ha det gött. Och simma god jul kanske. Det kanske man ska säga nu. God jul på er.